till sanningssökaren, podden som handlar om medvetenhet i samarbete med Life, radio och tv i Göteborg. Ja, nytt program, nytt tema. Med mig här i studion så har jag min kära kollega Therese Elisabeth. Välkommen! Ja, tack, här sitter jag. Du, vad ska vi prata om idag? Ja, det var någonting om tarotkort hörde jag, det, <laughs> det var ju som. Det. Ja, Vi ska alltså prata lite om vårat lilla projekt som inte är så litet heller egentligen. Vi ska prata om bland annat tarotskolan. Eh, vi ska försöka sticka hål på lite myter om, om tarå. Det finns ju ganska många, eller hur? Ja, det, vilka ska vi börja med tycker du? Ja, jag tänkte börja med att fråga dig vad, om vi nu snackar om tarå. Alltså vad betyder tarå för dig? Absolut inte spådomar. Absolut inte spådomar. Det kan, jag, det kan jag börja med. Varför? Därför att där är den allra största myten som finns om tarotkort, att man använder det för att sia framtiden. Ja, du kan använda tarotkorten till att göra det, men det är inte där den stora visdomen ligger i tarotkorten, utan det ligger ju i att kunna se mig själv som människa, som fysisk varelse, som andlig varelse, och att kunna bena ut hela livet varför det ser ut som det gör och hur jag vill att det ska se ut. Men ändå är det ju så här att det här med spådomar, det är, ju, alltså det är ju den allmänna uppfattningen. Alltså de flesta människor som kommer i kontakt med ordet tarot tänker just på spådomar, mm. sia om framtiden. Varför? Jag tror att det är en gammal föreställning som finns och att Människor har nog inte rotat så mycket i tarotkorten vad det egentligen är. Alltså läser man sådana här lite djupare böcker om tarotkort, alltså hur systemet egentligen är uppbyggt, om man tar in astrologin och numerologin eller man plockar in alla de här sederna och myterna och det esoteriska och kulta som finns i tarotkorten. Det är ju där det stora finns. Det är ju ett, ett helt system som sagt var att upptäcka människan. Jag kan ju bara hålla med. Alltså hela den tanken, eller det synsättet som du beskriver det nu, det är ju egentligen ursprunget till, eller vad ska vi säga, fröet som sådde idén till Tarotskolan som vi mm. två har ihop. Mm. Det du hade ju dels ditt perspektiv, ja. för du hade ju jobbat med det här i flera år tidigare. Mm. Mm. Och jag har ju heller aldrig egentligen hållit på med spårdomar. Utan okej, okay, det kanske har varit ett inslag ibland att i en läggning att man kanske har ett kort som speglar framtiden mm. eller den närmaste framtiden. Men det viktiga är att titta på nuet och jag märkte ju när jag höll mina tarotkurser att det hände någonting med människor. Alltså att de växte som människor. De fick en tillit till sig själva. De började skapa en trygghet till sig själva och blev starkare. Och i det så märkte jag att folk blev friskare. Så det är ju mitt perspektiv till att jag använder tarotkorten som ett verktyg för ja. att faktiskt skapa människor friska. Alltså jag kan ju bara hålla med om det här. De gång gångerna som jag har lagt tarot på klienter så har jag också koncentrerat mig på det som finns här och nu, alltså på problematiken som finns här och nu. För det måste, i, I regel så finns det ju ändå en problematik när man söker vägledning. Absolut. För annars så behöver man ju ändå inte vägledning. Visst, om man har den synen på, på tarot att ja, men det handlar enbart om spådomar om framtiden, då kan det ju vara lite roligt och gå till en tarotläggare, eller hur? Ja, och det är ju många, alltså jag tänker bara när man sitter och jobbar på, jag jobbar på spålinjen och sånt till exempel tidigare mm. och de allra, allra flesta som ringer dit, de vill ju veta, ja vad ser du i min framtid? Och då tycker jag det är mycket mer intressant att titta på, men varför blir framtiden så knas? Eller varför blir den så bra? Alltså ja. det beror ju på vad du skapar här och nu. Så jag tycker det är mycket in mer intressant att titta på här och nu, eller vad som har varit, för att kunna se varför är det som det är nu? Jo, för att du skapade någonting där borta som har gett ett resultat. När du har den infallsvinkeln på eh, själva arbetet med hur upplever du dina klienter då? Alltså hur tas det här emot när det inte är så mycket fokus på just Eh, vad som komma skall? Det är lite olika. Eh, vissa kan säga att, nämen åh, ja men det är ju mer spännande att titta på faktiskt vad nuet är, så jag har jag inte ens tänkt att man kan titta. Vissa vill ju inte titta på nuet för att de vill inte titta på sig själva. De vill gärna fortsätta och tro att allting som händer dem i deras liv bara händer och det är andra människor som är skit och inte tittar på sitt eget ansvar. Och de går inte att hjälpa, för de vill inte bli hjälpta, för de vill inte titta på sig själva. Så att de kan lägga på luren. <laughs> du, just det här med att inte vilja bli hjälpt, alltså från, det, det är ju rätt intressant från ett, ett psykologiskt perspektiv. När jag, när jag pluggade psykologi på konvux för några år sedan här i Vännersborg- så hade jag en lärare som prata om den psykologiska kryckan. Och Han sa så här att om man har en krycka, alltså man har ett problem av något slag, ett handikapp eller någon sjukdom eller något problem här i livet, så gör det här att man lättare kan få uppmärksamhet. Ja. ja. Och då skulle man ju kunna snabbt dra slutsatsen av att det här problemet, vad det än må vara, är en mindre eller en större del av ens identitet mm. och jaguppfattning. Ja. Och vad händer då om man skulle bli av med det här problemet? Då får du inte uppmärksamhet längre på det sättet du är van vid att göra. Alltså det kan jag ju bara dra paralleller till i vården där jag jobbar. Alltså att ju sjukare du är, desto lättare får du träffa läkaren eller komma till oss sjuksköterskor. Mm. Alltså om du då är för frisk för att ens få komma till vårdcentralen. Nej, men det kan vänta, du kan stanna kvar hemma. Ah, alltså de gastar ju som bara den. Så att ju sjukare du är, desto mer hjälp får du ju. Desto mer blir du hörd, desto mer får du komma framåt. Fast på egentligen ett fel sätt, destruktivt sätt. Om vi då tar tillbaka den diskussionen till just de här vanliga andliga perspektiven, alltså det lilla och det stora, det, det övre och det undre, det inre och det yttre. Eller mikrokosmos då, som man skulle kunna säga är individnivån och makrokosmos är den större helheten, är den universella sanningen eller vilket ord man nu vill sätta på det. Då skulle man ju kunna säga att här det du beskrev alldeles nyss, den formen av uppmärksamhet, det är ju på någon, vad ska vi säga, samhällsnivå eh, via vårdcentralen, alltså någon eh, makrokosmosnivå Att ju sjukare man är, desto lättare är det att få hjälp, exempelvis på vårdcentralen eller vad det nu är. Nej. Men det finns ju inget som säger att inte det funkar på just individnivån, i familjen, i vänskapskretsen. Det är likadant där. Ja. Det är likadant där. Titta på ett barn till exempel som har lärt sig att få uppmärksamhet via att vara bråkig. Ja. Det barnet fortsätter att vara bråkig. För att när föräldern, du får ju ingen uppmärksamhet när du sitter snällt och leker, för att då pustar ju föräldern ut och gud, åh, vad skönt, nu, nu är han eller hon lugn. Då mm. säger man ju ingenting, utan då tassar man ju på tå. Ja. Och så fort det blir bråk igen, alltså då får du uppmärksamhet av din förälder. Det är samma. Ja, och varför skulle det inte då fungera så när man är vuxen mm. eller tonåring mm. eller gammal. Det beror ju på vad vi har med oss, ja. vad vi har fått för programmeringar, mm. hur får jag uppmärksamhet? Alltså, ja. Det handlar ju egentligen om hur får jag kärlek? Mm. Det, och det är ju precis det som vi använder tarotkorten till också. Alltså hur har jag blivit programmerad? Mm till det som är destruktivt för mig och då börja titta, använda korten som ett verktyg till att, ja, men vad behöver jag för att programmera om det här? Alltså hur ska jag frigöra mig själv och bli den jag egentligen är? Mm. Ja. Där har vi ett djupare perspektiv att jobba med tarotkort. Men utgångsläget för det här borde ju ändå vara någon vilja till förändring. Eller hur? Absolut. Och då går det inte att fortsätta gå runt med den här, eh, så att säga, psykologiska kryckan för att Nej. få uppmärksamhet. Nej. Den måste ju bort. Stödbenet måste bort. Och det, det, det är säkert skitmånga som blir provocerade av att höra en sån här sak, men mm. det, gör, det gör ju inte det hela mindre sant för det, för att det är jobbigt att höra. Nej. Nej. Utan det handlar ju återigen om att titta på mig själv. Vad är det jag gör för att få uppmärksamhet till exempel? Mm. Alltså Vi har alla sådana bitar, vare sig man har en sjukdom eller inte. Det behöver inte vara en sjukdom i bilden överhuvudtaget. Utan vad gör jag för att få kärlek och uppmärksamhet? Alltså jag vet ju själv hur jag betedde mig för många år sedan. Att Jag var ju den som kunde prata obehindrat och överösa andra med min egen kunskap och de vill egentligen inte ens höra det jag hade att säga. Och jag sa det ändå för att jag hade sånt ofantligt behov av att tro på mig själv mm. och då försökte jag övertyga andra istället. Ja, den sitsen satt ju jag också i för ja inte jättejättemånga år sedan, men jag menar, jag har ju också gått igenom det där i mitt andliga sökande. Jag sa här i ett tidigare program att jag var väldigt fascinerad av konspirationsteorier och sånt. Speciellt där i början från 2007, 2008, 2009, 2010. och Jag sa även i det här tidigare programmet att jag tror det var något sätt att hitta ett eget syfte någonstans mitt i det här sökandet. Och att jag tror att mitt syfte var ju att jag skulle rädda hela världen genom att sprida den här informationen och köra den ner i halsen på folk. Trots att de inte ville, ville lyssna. Och sen fördomar, kanske då från min sida kopplat till det här att jag tyckte att folk var korkade i skallen som inte ville lyssna på det här viktiga som jag hade att berätta för dem. Mm. Ja, jag tror att vi alla har gått igenom det där som är verksamma i den här branschen. Att att, att det är att man vill frälsa världen, mm. eller frälsa. Och, och, och mitt sätt är det bästa sättet. Ja. Och Många är ju fortfarande där just i det andliga. Och ju längre du kommer med din egen andliga utveckling så ser du ju att nej, men det finns många olika sätt och människor behöver olika sätt och kanske olika aktörer de behöver att gå till. Ja. För att det går aldrig att följa någons <coughs> väg helt och fullt. Nej men jag menar vi kan ju inte bli, bli kloner av varandra nej, nej. och tycka och tänka exakt likadant. Nej. Det går ju inte. Men eh, Jag tror att, ja, i och för sig jag kan ju bara prata för mig själv, men jag menar som, som i, mitt, i mitt fall där, till slut kommer man till någon brytpunkt där man inser att det är ingen idé att tvinga på folk information, eller vad det nu än är, om de inte frågar efter det att det, det måste ju börja med fri vilja. Precis som det vi pratade om här innan, förändringen eller hjälpen måste börja med fri vilja, att jag vill bli hjälpt, jag vill ha hjälp, jag vill ändra på det här som inte fungerar i mitt liv, att man måste komma på det själv. Och, och fram tills dess så är det väldigt svårt att få bort den där psykologiska kryckan. Mm, så är det, för att du måste bli medveten om den själv och du måste själv hjälpa till att plocka bort den. Precis. Men det är medvetenhet det handlar om. Ja. Att bli medveten om vad är mitt problem och sen då bestämma mig för att göra någonting åt det eller inte. Det är ett val. Och det, precis det du sa alldeles nyss, skulle väl egentligen, man skulle väl kunna säga att det ringar in en väldigt stor del av kärnan i taråskolan och det vi ja. sysslar med. Ja, absolut. Ja. Men det är ju det, ni som lyssnar här nu, alltså det vi har sagt hittills, alltså det är bara några få detaljer egentligen av det vi sysslar med i, i tarotskolan. Och som ni också hör så är vi inte speciellt intresserade av spådomar. Men däremot så är vi ändå intresserade av att forma vår framtid på så vis att det vi gör här och nu, att vi gör- våra saker som finns på insidan, våra problem, det vi drömmer om, det vi längtar efter, alltså hinder på vägen, blockeringar på insidan och försöka komma till rätta med det här. För när vi gör det så kommer, kommer allt som vi gör här och nu forma en helt annan framtid åt oss. Ja, och det är det som är intressant med framtiden. Hur ja. kan jag få den? att bli som jag vill leva. Och det handlar inte om att det måste bli exakt så som jag tänker mig att det ska bli, utan det handlar om att få en dräglig framtid, en framtid där jag får uppleva mig själv, får vara mig själv, får leva i glädje, och kärlek, vad det nu är man vill leva i. Ja. Men då måste jag ju skapa det här och nu. Och det handlar ju också om att vara i nuet hela tiden, för att lever jag i framtiden här, Alltså, du är ju egentligen aldrig i framtiden, för när du kommer till framtiden, då är det nu likväl förbaskat i alla fall. Ja, det är ju det. Så att det handlar ju om att hela tiden se, vad är det jag gör nu? Hur ser läget ut just nu? Vad kan jag göra åt det just nu? Och är det något jag inte är nöjd med? Okej, okay, men varför, vad kan jag göra för att förändra nuet som jag har? Ja. Och där då tar tarotkorten som verktyg som hjälper till att lyfta fram med alla symboler, med alla bilder, med allt som händer på korten. Att se mer tydligt, vad är det jag behöver att förändra? Eller vad är det som, alltså allting kanske egentligen är ganska bra. Det kanske bara är min tanke som ställer till. Att jag tror att saker och ting inte är bra. Mm. Det kan vi också se med hjälp av korten. Ja. Men det är väl här någonstans som våra världar, vad ska vi säga, möttes med ditt, det som du hade med dig tidigare. Jag menar, du är ju legitimerad sjuksköterska mm. i grunden och har bedrivit din verksamhet i flera år. Mm. Jag har hållit på att rota i mina grejer. Jag har ju ett enormt intresse för det okulta. esoterisk kunskapstradition, filosofi, psykologi. Och det ju jag med mig in i det här samarbetet. Ja. Ja, så vi la ju ihop de bästa bitarna egentligen. Mm. Men helt ärligt så, mitt mål hela tiden med, med mitt sökande, det har ju varit att se till så att det som är här och nu, att jag förstår det bättre. Och Att jag förstår mig själv bättre, mm. hur jag fungerar. Mm. Jag, vill ju, jag vill ju veta allting om hur jag fungerar. Sen kanske inte kan få reda på allt, men det är ju en strävan som jag har. Jag vill veta saker och ting. Och jag vill veta sanningen om saker och ting. Jag vill inte... Jag, personliga åsikter är lära ära, va? Men jag vill veta, finns det någon substans bakom de här personliga åsikterna? Och all information, den strida ström av information som exempelvis finns i den här andliga branschen. Alla böcker som skrivs, allt som sägs, allt som lärs ut. Det är jag är intresserad av det är att hitta källan till den här informationen. Vart kommer det ifrån? Jag vill veta. Vart började Vem skrev det? Vem sa det här från början? Och stämmer då det överens med vad det har blivit av det i nutid? Oftast inte. Oftast inte, nej. <laughs> Tyvärr. Faktiskt. Utan det är, just när man pratar det här andliga världen eller andliga perspektivet att mycket har ju blivit förvrängt. Mycket har blivit det här new age, Jag snackar inte jag skit om new age, men just att det är ju en viss... visst sätt att se på andligheten och på livet, att allting ska vara så glatt till exempel. Allting ska vara så puttinuttigt. och det är så ängla -tingel -tangel. Och det, ja. Alltså Jag tror också på änglar, men inte riktigt på det här puttinuttssättet. utan ibland så drivs vi ju till att göra väldigt svåra saker för att vi ska utvecklas. Mm. Så att det är inte bara tingeltangel och puttenutt och gulligull. Nej, men det kan ju hända att det har blivit så när man har försökt. På ett sätt är ju den här branschen väldigt kommersialiserad. Ja. Med alla tillbehör som går att köpa, alla prydnadssaker, inredning, klädstilar, livsstilar och så vidare. Och då kanske det blir pluttinuttigt. Ja, för den har ju blivit, ja, precis som du säger, kommersiell, alltså materiell och det är ju egentligen det, andligheten handlar ju inte om materiella överhuvudtaget. Nej, för det är ju inget som sitter i kläderna eller frisyren till exempel. Nej, det sitter ju inuti mig, alltså det är ju upptäcka mig själv, det är ja. att upptäcka min själ, vem ja. jag är, varför jag är här, vad är meningen med mitt liv, hur kan jag sprida mitt eget ljus? Det har ju ingenting med det materiella att göra, eller hur jag klär mig. Och apropå det här med att upptäcka sig själv, se sitt inre ljus, det är så att jag och Therese eh, har en, en ny meditationsskiva på gång eh, som handlar om eh, elementen. Eh, där det finns ett musikstycke som är skräddarsytt för varje element. Och Jag tänkte att vi ska ta och spela en bit från vattenelementet. Vi kan inte spela hela för de är jättelånga. De är 20 minuter styck, de är musikstyckena. Men jag tänkte att ni ska få en liten försmak av vattenelementet. så här kommer den. Det var alltså musiken till vattenelementet. och Varför ska vi då ägna oss åt att meditera över de här elementerna Jo, det finns det faktiskt väldigt, väldigt många anledningar till och vi kan inte dra dem här för då får vi förlänga programmet med ett par timmar. Men Therese, vattenelementet? Vad, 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 vad är det första du tänker på när jag säger vattenelementet? För det första så handlar det om tarotkorten igen, som vi ändå började hela programmet med. Alltså varje svit i den lilla arkanan är ju kopplade till ett element. Vattenelementet är ju kopplat till bägarna. Och det står då för att det handlar om våra känslor, våra drömmar, våra förhoppningar, till viss del våra relationer, alltså hur vi upplever saker och ting i relationer och hur vi upplever vår tillvaro här på jorden kan man också säga, känslomässigt. Så det är ju det jag tänker det första när jag tänker vattenelementet. Och Många människor har ju kanske problem just med det här elementet rent känslomässigt. Och det är ju ofta för att faktiskt eh, luftsviten, luftelementet, går in och krånglar till vattenelementet. För att det är ju våra tankar. Så att våra känslor som man ser ohälsan om man tänker i samhället idag, den, den ökar ju bara mer och mer och mer. Mm. Och det beror ju på ofta att det är för mycket känslor i omlopp. Alltså man har, man ser känslor som att det blir som en tryckluftskokare till slut när det är för mycket saker i kroppen som aldrig får komma ut. För att vi kanske inte tillåts att vara arga eller vara sura eller att bete oss helt enkelt. Får jag stoppa dig där ja. innan, innan du fortsätter? Mm. Det här med att inte få vara arg. Mm. Har du också kommit i, i, i kontakt med tankeströmningar och, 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 och Vad ska vi säga? Olika läror inna, inom den här andliga branschen som egentligen tabubelägger ja. vissa känslor, att man till exempel inte får vara arg? Nej, för då är du inte medveten, ser du. Då är du inte upplyst om Nej. man är arg. För att när du är upplyst och medveten, då, då ska man bara känna lycka och glädje. Du, du, du känner egentligen ingenting utan du blir lite passé nästan, kan jag känna att vissa böcker står. Är vi tillbaka här i tingertangret som vi pratade lite, om? Förut? Lite så faktiskt. Jag tänker så här, att alla känslor, alla känslor som vi upplever som människa här på jorden, alla känslor är som en sträng av många på en en harpa. Alla strängar behövs för att den här harpan ska kunna uttrycka sig rent musikaliskt. Och då pratar vi ju frekvenser, ljudsvängningar och för att vi människor ska kunna uttrycka oss och leva ett liv som inte är stympat på något sätt så tror jag, jag är helt övertygad, jag skulle till och med kunna ta råttgift på det. Då behöver vi tillgång till alla de här känsloyttringarna. Mm. För vad skulle kunna hända, tror du, om vi inte får känna vissa känslor? Vi trycker ju ner dem. Alltså det är ju det jag ser i mitt arbete. Att har man inte tillåtit sig att få känna vissa saker, det är den här tryckluftsventilen igen som jag började prata om. Alltså det är, det är känslor du måste trycka ner i din kropp. Och när du trycker ner allt för mycket, det blir precis som att kroppen löper amok till slut. Alltså den kan inte härbärgera alla de här känslorna. De, de måste få komma ut. Och till slut så kanske då bildas en ångest. Det, det är så mycket känslor i omlopp så att du får ångest, du får oro. Alltså det, det måste ut. Och då har du helt plötsligt ett tillstånd som inte är särskilt trevligt att upp, uppleva. För att du har tryckt ner alla de här känslorna som inte var okej. Okay. Men om man då lever efter en sån här filosofi där vissa känslor inte är helt okej? Okay. Alltså om vi tar ilska till exempel. Det kan ju vara ett sådant känslouttryck som det är inte okej. Okay. Men om man då trycker ner det, som du säger, och så börjar man känna ångest och må, alltså gå in i ett psykiskt lidande. Hur blir det då? Lever man ännu mer i en illusion då eller hur, hur ska man betrakta det? Alltså det känns ju som att till slut så biter man sig själv i röven så hårt alltså så man vet inte vart man befinner sig? Nej, för det är som du säger, alltså alla känslor behövs ju. Precis som på harpan, liksom, att både de mörka och de ljusa tonerna behövs ju i livet. Sen handlar det om att inte göra dem destruktiva. Alltså att min ilska kan jag istället använda till någonting konstruktivt. Att jag är arg på att någon kanske behandlar mig illa eller att jag är arg på att samhället ser ut som det gör. Det gör ju att jag kan få en drivkraft att förändra. Att om, om någon behandlar mig illa till exempel, det blir ju en drivkraft till att nej, det är ingen som ska få stampa på mig mer. Det gör att jag säger ifrån. Sen behöver man inte göra det genom att alltså, häva ur sig en massa skit, men att man ändå säger ifrån att det här beteendet, det är inte okej. Okay. Alltså, du stärker dig själv. Du står upp för dig själv som människa. Är det nu vi harkar in i eldelementet eller? Det gör vi nog, ja. rent automatiskt. Ja, Och mm. vad är din första spontana tanke om eldelementet? Ja, det är ju det eldiga. Ja. Alltså det är väldigt hett, kopplat till stavarna. Alltså att det är energi, eld. Antingen så kan den också löpa amok precis som en stor skogsbrand. Eller så kan den brinna med en liten låga som på ett stearinljus. Och det gäller ju att ha balans i det här eldelementet i olika perioder av livet så det går ju upp och ner hela tiden i energin. Alltså, ibland har jag väldigt mycket energi och då kanske jag kör på för fullt och gör, jag handlar, jag grejar och det är precis det L-elementet står på, att jag handlar på något sätt. Jag gör något, jag tar mig för något. Och gör jag det alldeles för mycket och driver på mig själv för hårt, då kan jag också falla och så har jag ingenting kvar sen utan det ligger bara en massa glöd, eller ut massa kol kvar. Aska. Aska, ja hela livet blir till, eller så blir man utbränd. Ja. ja, till exempel. Då har jag använt energin, alltså eldelementet har jag drivit på alldeles för hårt. Det finns ju en annan aspekt av det här också, som jag brukar höja ett varningens finger för, och det är ju den uteblivna handlingen. Alltså, om vi, om vi nu snackar attraktionslag. ta den här boken The Secret, jag, jag hade ju den för några år sedan, ganska många år sedan, men jag, alltså jag har gett bort den. Alltså jag känner att den fyller ingen som helst funktion i mitt liv. För det står enbart om tanke och känslor där. Alltså det här, den här visualiseringen, att man ska känna och man ska tänka på ett visst sätt som att det, det är redan klart, vad det än är som man vill, vill ha eller uppnå i sitt liv. Men varför står det ingenting om handlingen någonsin? Jag fattar inte det. Nej, för enligt vissa läror, precis som i det psyket, så är det att du ska kunna tänka dig och känna dig till exakt vad du vill ha. Och så fungerar det ju inte riktigt om vi tar in den fysiska verkligheten. Ja, du kan börja manifestera saker genom att tänka och känna på rätt sätt eller vad man ska säga. Men du måste ju också handla för att komma dit. Alltså titta bara på det här med Tarotskolan som vi har skapat. Ja. Om vi bara hade suttit och tänkt på det här och känt <laughs> på att ja, vi vill ha en Tarotskola. Jajamän, vi sitter här och vi manifesterar i våra tankar och så gör vi inte ett skit. Men vi väntar på att det ska ja, att ske. Det ska, att det ska dimpa upp rätt person som kan ge oss information eller det ska komma in rätt bok eller ja, och så funkar det också att det kanske kommer en person som leder allt det här framåt, eller det kanske var en bok som faktiskt vi läste som gav oss någonting nytt. Men det var ju att vi handlade. Vi tog tag i det här. Ja. Vi skapade kurser. Vi har gjort en massa kurskompendium. Vi har gjort meditationer. Alltså, vi har ju gjort det här. Mm. Vi har handlat i eldelementet. Ja. I våran, det vi brinner för. Jag menar första steget skulle man ju kunna säga det är ju det här att visualisera den här inre bilden, att man tänker någonting, man tänker en tanke, man känner någonting. Mm. Med, med, med ett annat ord så skulle ju det här kunna beskrivas som inspiration, eller hur? Ja. Att man har inspiration. Det är samma med musiken. Jag kan ju få inspiration när som helst, mitt i natten eller men, det blir ju ingen musik om inte jag sätter mig över vid pianot. Du måste ju göra något för att jag, det ska bli musik. Ja, jag måste ju komponera den också för att den ska ska manifesteras och bli till. Och det här tror jag är ett enormt utbrett problem i den andliga branschen, att det pratas för lite om konkret handling ja. det, och göra någonting med händerna. Det, mm. jag, har, jag har aldrig varit med om i hela mitt liv i alla fall att, och det kanske är tur, att bara för att jag tänkt eller känt någonting så har det hänt. För då hade nog... Tänk, tänk hur världen skulle se ut om det hade fungerat på riktigt. Ja. Då, då hade mänskligheten gått under för länge sedan. tänka alla negativa tankar man kanske har tänkt om sig själv eller om andra människor. Ja. Det hade inte blivit bra. Men det Nej. blir det ju i och för sig inte för att många handlar efter det också. Men återigen, det pratas alldeles för lite om handling ja. i den andliga världen. Och jag menar, allt det här har ju så som jag ser det, en grund i att alltså, vi lever i en tredimensionell värld. Höjd, höjd bredd och, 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 och längd. En, en, en tredimensionell värld som är eh, fysisk, alltså fysisk materia. Den här fysiska materian måste ju sättas i rörelse på något sätt. Någonting måste flyttas om, struktureras om. Alltså handling. Man tar till exempel papper och penna och så sätter man pennan i rörelse och så skriver man ner sina idéer och spinner vidare på det. Alltså materian måste användas på något sätt. Alltså handling. Men varför pratas det inte om det? Jag tror, ska jag vara riktigt ärlig, ja, var riktigt ärlig nu. så tror jag det handlar om att man vill inte igen. Det är jobbigt. Vi är tillbaka till den där kryckan, eller? Ja, vi är tillbaka till kryckan. Alltså att ja. jag måste göra någonting för att det ska hända någonting. Jag måste kanske jobba med mig själv. För bara det här att tänka och känna enligt attraktionslagen då. Alltså att du kanske känner på fel sätt, som det heter nu igen. Att jag, jag tänker kanske dåliga tankar om mig själv. Jag känner att jag inte är värd eller duglig. Det har ju en bas någonstans till varför jag tänker och känner så. Alltså jag har ju, återigen, vi är tillbaka på den här programmeringarna igen. Ja. Vad har jag blivit programmerad med under min barndom? Och mm. känna och tänka om mig själv. Ja. Vad har jag fått höra om mina föräldrar, om mina lärare, om mina syskon, att jag är eller inte är? Det tror jag på. Ja. Och så länge jag tror på det, då kommer jag kanske heller inte att handla på ett sätt som faktiskt gynnar mig. Så att jag måste först gå till botten med problemet. Varför känner jag och tänker jag som jag gör? Det hjälper liksom inte bara att sitta och tänka goda tankar. För i grund och botten så är det fortfarande fel känslomässigt. Jag, jag tror ju inte på det jag tänker. Och då handlar jag heller inte efter det. Nej. Så att allt det här hänger ju ihop. Mm. Och går vi då in på det här med, med tarotkorten och, och lilla arkanan igen, alltså det är det som är i alla de här sviterna och i elementen, att mm. alla de här måste fungera tillsammans för att det ska kunna manifesteras? Vi har ju då ett element som vi inte har pratat om. Luften. Ja, den har vi vi kan ja, fortsätta lite att prata lite om luften, mm. äh, luftelementet. Mm. Det är våra tankar. Ja. Och tankarna, där har vi den allra största felprogrammeringen för många. För att vår hjärna, alltså rent eh, fysiskt, så formas den ju under de första åren i vårt liv. Och det, det kan man läsa på nätet eller alltså i anatomiska böcker eller vad sjutton som helst. Mm. Att våra kopplingar i vår hjärna, de skapas ju framför allt under de två första levnadsåren. Och ett barn då som har blivit utsatt för att kanske inte få tillräckligt med kärlek, inte har blivit lyssnad på när man har varit hungrig eller inte fått kärlek. Eller alltså vad det än nu må vara, hur man har haft det hemma. Det skapar ju kopplingar om hur min omvärld fungerar. Och det tror jag på sen. Och det här fortsätter sen genom barndomen, ända upp tills vi är ungefär elva år gamla. Och återigen, då har jag då fått en programmering i min hjärna som säger att jag inte är värd, jag är inte duglig, jag, jag kan ingenting. Då är det ju det jag går och tror. Och återigen, hur handlar jag då? Jo, men jag handlar ju som att jag inte kan någonting. Och så låter jag alla andra ta ansvaret för mitt eget liv. Och sen fortsätter det bara så här. Ja, så att svärdena och eller elementet luft, då, den kan ofta vara en av de svåraste precis som känslorna. För att det ligger så mycket bakom i grunden. Mm. Men med hjälp av då att titta på med tarotkorten som verktyg återigen så kan vi få bukt med och förstå vår tankeverksamhet. Förstå elementet luft. För det är ju egentligen bara luft. Ja. Det är ju tankar. Ja. Det är ju egentligen kanske inte ens sant det jag tänker. Nej, jag brukar ju prata om eh, den här liknelsen med molnen på mina föreläsningar om tarotkortens symboler. Att tankar kan vara som ett moln, alltså det antar en viss formation en stund. Det upplöses. Molnet formas om, precis som tankarna en tanke eller en idé behöver inte vara speciellt länge innan den har övergått i något annat eller försvinner helt och hållet. Så eh, tankarna är inte alltid jättepålitliga. Inte känslorna heller. Men det är väl ändå anledningen till att man ska granska dem eller analysera dem, om det är sant överhuvudtaget. Mm, och det är ju det det handlar om att bli medveten som hela din podd handlar om. Ja. Alltså att granska mig själv och mina egna system. Hur ja. fungerar jag känslomässigt, tankemässigt? Och vi nu tar det sista elementet, jord. Mm. Vad är det första du tänker på då? Pentagrammen får jag upp i huvudet och som sagt var, kopplat till taron. Ja. Eh, och jorden, det är ju det jag står på. Alltså jorden, världen jag lever i. Det är min fysiska kropp, min fysiska boning. Mm. Så att pentagrammen visar ju då, eller jordelementet, hur hur min kropp mår? Hur, hur den ter sig i den här världen, alltså i miljön jag lever i? Är det en bra miljö för min kropp att vara i? Ja, och det kanske är ganska många som borde ställa sig själva den frågan. Mår jag bra i den här situationen och det här sammanhang som jag lever i? Och sen svara ärligt på det. Mm. För hur många är det egentligen inte som känner ångest när de går till jobbet på måndag morgon? Till ja, det, exempel, det brukar ju börja redan på söndag. Ja, att man har ångest för att man ska till jobbet och då tänker jag, är det verkligen en sund miljö för din kropp att vara i? <laughs> Nej. Jag känner ju till exempel, jag känner ju mer på söndag kväll att jädra vad roligt det ska bli, jag ska få jobba imorgon. Ja. ja, men då har man ju egentligen ett väldigt sunt förhållningssätt till det liv man lever, den livsstil man har. Alltså det här är ju ändå våran livsstil, det här med och det vi gör och föreläsningarna som den här podden, det du gör på, på egen hand, dina klienter och behandlingsarbetet, alltså det är ändå en del av livsstilen, alltså att man på något sätt är ett med sitt jobb. Det är inte en separat entitet som man besöker och sen så lever man privatlivet och har sina hobbys, utan här är det ju på något sätt att man är ett med sitt kall, med sin livsstil. så... Men eh, som ni hör här nu, eh, det här, så det, det är ju väldigt svårt att få med allt som vi sysslar med i tarotskolan. Det är ju ändå upplevelsebaserat. Mm, och det är en tvåårig kurs. Det är en tvåårig kurs. utbildning, ja. ja. Men det här är ändå lite av det som vi sysslar med i tarotskolan. Och jag och Therese håller ju, håller ju kurserna ihop, alltid. Och Therese bidrar med sitt allra bästa och jag försöker bidra med mitt allra bästa. Och Tillsammans så håller vi de här kurserna och försöker utbilda våra elever till att bli både självständiga individer, att de kan förstå sig själva, stå på egna ben och framförallt att de påbörjar arbetet med att förgylla sig själva och upptäcka sin egen inre potential. Så jag vet inte riktigt vad mer vi ska säga. Vi börjar på få slut på tid här också. Men det jag kan säga är att om ni vill veta mer om vad Therese sysslar med så tycker jag att ni ska surfa in på hennes hemsida. www.thereselisabeth.se. Där kan ni läsa om henne. Ni kan boka inne på kurser. Ni kan boka henne som föreläsare. Och ni kan se mycket, mycket annat också. Eh, om ni vill veta mer om taråskolan så ska ni surfa in på www.taråskolan.se där ni kan läsa mer om våra kurser, workshops och det som taråskolan har att erbjuda. Och vi har även en medlemsportal som är knuten till taråskolan där man kan bli månadsmedlem och komma åt kurser, livesändningar och lite annat smått och gott. Vill ni veta mer om mig så surfa in på www.observatoria.net. Så ni ska ha stort tack för den här gången. Tack för att ni lyssnade. Vi hörs igen om två veckor, hoppas jag. Fram tills dess, ta hand om er. Hej då!